There's no real difference between intelligent design and creationism. You have to understand the situation in American politics, that because of the constitutional separation between church and state, they can't teach creationism in science in the public schools if it's called religion. And so for political reasons, they have to pretend that it's nothing to do with religion. That's how the so-called intelligent design movement got started, as a political maneuver to make it look as though this is about science and not about religion. It isn't. It's about religion. Konceptet intelligent design kommer från USA och avsikten är troligen att förankra kreationismen i skolorna. På bara några få år har organisationen etablerat intelligent design som en rörelse att räkna med. Huvudkvarteret ligger i Seattle. Härifrån styrs offentliga diskussioner och här publiceras böcker och filmer om populära vetenskapliga ämnen. Namnet låter lika neutralt som organisationen verkar, Discovery Institute. Det finns inget som tyder på att institutets många aktiviteter har kristna motiv, men deras främsta mål är att övertyga så många som möjligt att Darwins evolutionsteori är falsk. We have our program, we have our scientists, they're trying to do their work, and then we try to find people who will back it. Den katolske ärkebiskopen i Wien, kardinal Schönborn, berättade för Chapman att han ville offentliggöra den katolska kyrkans syn på evolutionen och Darwin. Chapman lovade att hjälpa honom. Sommaren 2005 trycktes Schönborns artikel i The New York Times. He wanted to write a letter initially to the American church, and we said, if you want to be effective, publish an op-ed. And he said, I don't know how to do that. We said, well, we have a public relations firm. They can help you publish it. Help you place it. I've met him a couple of times. I think highly of him. Ärkebiskopens uppfattning gick emot den allmänna opinionen som ansåg att påvens anammande av evolutionsteorin under de senaste decennierna har gjort att den katolska kyrkan tappat sin tro på Bibelns berättelse om en gudomlig skapelse. Han ville klargöra att dagens kyrka kan förlika Gud och Darwin. Artikeln fick mycket uppmärksamhet. Papst Pius XII in seinem berühmten, oft zitierten Text aus 1950 hat gesagt, der Leib mag aus den materiellen Vorgängen der Evolution hervorgegangen sein. Der Glaube sagt uns, dass die Seele unmittelbar von Gott erschaffen ist. Das ist freilich Glaubenslehre. Das lässt sich wissenschaftlich, naturwissenschaftlich nicht beobachten. Ich glaube, ich darf auch zu Fragen, die uns alle betreffen, Stellung nehmen. Das darf jeder. In einem freien Diskurs, in einer freien Gesellschaft ist das sogar ganz wichtig. Das hat natürlich manche verärgert. Es hat aber auch eine sehr intensive Diskussion angestoßen und ich bin sehr froh darüber. I don't do public debates with creationists. The reason is that it gives them credibility. If a creationist can get a respectable, serious scientist to have a debate with him, then in a sense he's won all that he sets out to win. He can't actually win the debate because the evidence is not on his side. What he can do, though, is give the impression that there really is a debate to be had. Look at me. I'm having a debate with a real scientist about evolution. Therefore, evolution must be a genuine controversy. It's not a genuine controversy, and by having public debates with these people, you only give the false impression that there is a genuine controversy. That's why I don't do it. On the other hand, it has the disadvantage that then they can say, oh, he's too cowardly to come and have a debate. Das Kernproblem in der ganzen Sache besteht darin, dass die Zielgruppe der Intelligent Design Bewegung biologisch nicht geschulte Personen sind. Im Kreise fachkundiger Biologen wird die ganze Intelligent Design Sache belächelt und ignoriert. Das Problem besteht darin, dass man wissenschaftliche Termini, Begriffe benutzt, ein Gedankengebäude kreiert, in Wirklichkeit aber Glaubensinhalte vermittelt. Det behövs bara ett kort besök hemma hos Michael Bay i Pennsylvania för att man ska förstå vem han menar när han talar om en designer. Trots att alla anhängare av intelligent design är noga med att inte sätta likhetstecken mellan Gud och designern i sina skrifter, berättar vetenskapsmannen gärna om sin tro när han tillfrågas.
the designer of life was probably supernatural. Intelligent design använder media på ett skickligt sätt. De elegant producerade filmerna från Discovery Institute presenterar synnerligen komplexa biologiska processer på ett sätt som i sig är korrekt. I slutet av de välgjorda filmerna är det mycket svårt för tittaren att tro att allt utvecklats på egen hand genom evolution. Den slutsats filmmakarna då föreslår är att det finns en övernaturlig designer, och så har man planterat tvivel hos vetenskapligt intresserade lekmän. What we have done over the past 10 years or so is to produce a lot of books, articles, hold conferences, and generally make it a public policy issue that people really need to debate. Många tidningar har tagit upp den förmodade debatten. Men vad vill intelligent designrörelsen egentligen? Under intervjun blev det plötsligt tydligt. We are looking forward to science that is compatible with Christianity, that isn't hostile to Christianity, and that's right. There's nothing wrong with that statement. Vetenskap som är kristendomsvänlig. Vad ska det betyda? Var inte separationen av religion och vetenskap en grundförutsättning för opartisk vetenskaplig forskning? Baseras inte många för samhället viktiga upptäckter på fritt tänkande och forskning? Låt oss gå några år tillbaka i tiden. 1999 läckte det interna PM:et Wedge Strategy, kilstrategi, ut från Discovery Institute och lades ut på internet. I denna insamlingsskrift formulerades institutets mål för de kommande 5 åren. En större allmän debatt mellan designteoretiker och darwinister. Och betydande nationell mediebevakning. I'm pleased to say we've achieved many of the things we wanted to do. So it's on the public radar now, and that's been achieved. Now we hope to win the debate, and you can only win the debate by persuading people in the middle and some people on the other side, and that's what we're trying to do. Discovery Institute tänker sig en framtid där vetenskaplig forskning är underställd kyrkan, villkor som liknar medeltidens. Intelligent designteorin ska bli det dominerande synsättet inom vetenskapen och ska genomsyra vårt religiösa, kulturella och politiska liv. Oberoende kunskap ska ersättas av den teistiska uppfattningen att naturen och människan är skapade av Gud. Målet är att göra gudomlig skapelse grundkonceptet för all vetenskap. They got their biggest grant from a man by the name of Howard Amundsen. Howard Amundsen Jr., who is heir to a fortune that his father developed through the banking industry. Enligt tidningen Time från februari 2005 är Howard Amundsen Jr. en av USAs mest inflytelserika evangelikala kristna. If one is trying to promote a political point of view, like socialism or neoconservatism, then it makes entire sense to have something like the wedge strategy. To say, right, we're going to spend 5 years trying to get it into the schools and then 20 years trying to get it through the country. That's what you would do if you have a political campaign. But we're talking about science. Evolution is either true or it isn't. Either it's a fact or it isn't a fact. And that is a matter which should be decided by scientific means. You cannot decide scientific matters by having a political campaign, a wedge strategy, to try to persuade people, the American public, to change their mind. I think the ultimate goal is to create a fundamentalist Christian nation. Det politiska klimatet i dagens USA verkar gynna en sån utveckling. Americans are generous and strong and decent not because we believe in ourselves, but because we hold beliefs beyond ourselves. God bless America. Under Bush-administrationen har Amerikas kreationister fått en nytändning som saknar motstycke. In Europe, for example, I think it would undermine a great deal of social progress that has taken place in European countries over the past 50, 100 years.